Marcus Högström, då sitter vi här på Djurgårdskontoret. Vi får väl säga välkommen tillbaka. Tack så mycket. Vad har du gjort sedan du var här senast? Jag har varit en sväng i Ryssland och nu har jag varit i Finland. Och ja, det har varit en spännande höst. Om vi börjar då med KL-äventyret och Ryssland, hur har det varit? Nej, men det har varit alltså, både och kan jag väl tycka. Trivs bra utanför isen och sådär, det har funkat bra. Sen har väl hockeyn inte varit optimal så att... Men jag ångrar absolut inte att jag gick dit, utan det bara varit bra för mig så. Liksom. Kul erfarenhet och nu vart det som det blev och så är det. Spelmässigt då, är det någonting du kan ta tillbaka hit från KL? Nej, men det är väl lite annorlunda så. Alltså, det är väl såklart man har lärt sig en del liksom. Och liksom sett lite nya saker på det sättet, och vissa saker tar man med sig, vissa tar man inte med sig, så att inget speciellt sådär, som jag kan säga så. Utanför isen då, det är ett ganska häftigt liv att leva där. Vad har du lärt dig och har du tagit med några intryck hem hit i Sverige igen? Ja, men det är väl såklart, det har varit en prövning. Jag och min sambo och våran dotter då, de har ju kommit fram och tillbaka i Ryssland och varit där när jag har haft hemmamatcher och så att det har varit lite prövning, och vi har varit utan dem och i liksom 2 veckor i sträck ibland och sådana saker, så att det har varit en stor prövning, men det har funkat bra. Hur jobbar man med det mentalt, att inte få träffa sina nära och kära så ofta? Ja, det är väl... Det är svårt. Det är FaceTime som gäller, så att ja, jag vet inte om man lär sig det någonsin, tror jag. Det är tufft. Och efter KL då så blev det ju Helsingfors i Finland. Var det kul att spela de matcherna? Det har inte blivit jättemånga, men du har ju spelat där fram till nu. Ja, nej, men det har blivit 9 stycken hittills och jag har 2 kvar. Så det har blivit ganska många ändå på den här lilla månaden. Men, jättekul. Fantastisk klubb, IFK. Och härliga lagkamrater och tränare och fans och ledare i övrigt. Så det har bara varit toppen. Och nu kommer det bli Djurgården igen då från januari. Hur kommer det sig att det blir Djurgården? Nej, men det kändes väl... Det känns ju lite som mitt hem liksom. Få komma tillbaka hem igen, så att det känns ganska solklart nu när jag tänker på det så här liksom. Så att det ska bli grymt kul. Och man blir såklart lite nyfiken på, har du kunnat följa laget från Ryssland? Har du sett några matcher? Jag tror jag har sett alla matcher egentligen. Kanske missat 1 eller 2, annars har jag sett alla. Och om du skulle, ja, det kan ju vara såklart väldigt svårt genom att bara se på TV:n, men hur tycker du Djurgården har sett ut under den här säsongen? Man har kämpat och kämpat och kämpat och inte fått så mycket utdelning. Kanske lite, behöver göra lite fler mål. Som det har sett ut har det varit lite för tunt framåt. Och så det hoppas jag att vi kan... göra lite bättre efter jul. Och målsättningen då, från att du kommer börja spela sen här igen i januari. Vad blir målsättningen med laget och Djurgården? Målsättningen är väl att ta sig in i slutspel på något sätt. Antingen direkt eller via play-in eller hur det blir. Så att det spelar mig inte så stor roll, utan det är dit vi siktar i alla fall. Nej, jag gör det i alla fall. Och en sista fråga då. Vem i laget har du saknat allra mest sedan tiden nu du har varit i Ryssland? Det är många. Jag säger Tellan. Varför då? Det ska bli skönt att få lite självförtroende och göra mål på träningarna igen.